Jag kan ni säga vad det är för likhet mellan det här företaget och det här företaget? Båda måste vara lönsamma. Varför handlar ni här? Jo, det är praktiskt. Vi har allting här och det är billigt. Det är så mycket billigt. Ja, jag tycker det är billigt och bra. Och finns mycket stort sortiment. Vi konsumenter har nytta av konkurrensen. Vi får mycket att välja emellan och vi får ett gott skydd mot orimliga prishöjningar. För vår industri, både den som exporterar och den som säljer på hemmamarknaden, är konkurrensen en stark drivfjäder. När den här engelsmannen reser ut för att köpa till exempel pappersmassa, gör han precis som husmor i snabbköpet. Han köper där han får bra utbyte för sina pengar. Både hemma och ute på exportmarknaden måste vi ställa upp i en hård tävling. En tävling som ger bättre produkter till priser som konkurrensen bestämmer. Och där har Sverige lyckats hålla sig väl framme. Vår engelske massaköpare möter försäljare från många länder. Och alla vill sälja till honom. Ton utav häxorten som skulle vara en för 90 år sedan på lagret. Det är din. Jag skulle kunna här för också som vi har ju sån här. Både vad det kan vara på den här massan här som kan vara så. Och det är inte framför allt. En, jag kan förresten. Kostan toisverse kanske. Tue kastan vad det här värtet och tue sen sa. Kaisverse. Kuestan värse vet du tustan paise här. Luetostan parkla. Suestan paise. Det är uppsättning till att jag ska få. Kiskydde vi råda. Kiskydde man så hivjör. Påsen sörsen ljus. Ja, det är många konkurrenter vi har och alla är på bättre. Det är en speciell styrka att vi här i Sverige känner att vi alla sitter i samma båt. En ganska bra båt förresten. Jag tänker ibland vad den maskinen ska i väg någonstans, om den ska till Tyskland eller om den ska till Sverige, så ibland ser man de här maskinerna på posten och då känner man att man kanske har del i den, man har del i företaget. Vårt välstånd är resultatet av ett fint lagarbete av näringslivet, anställda, organisationer och myndigheter. Tillsammans har vi lyckats göra affären Sverige lönande. Det är samma sak om man ser på situationen i stort eller smått. Ta den här fabriken till exempel, Isabergs verkstadsaktiebolag. Man tillverkar häftapparater som går på export till 80-talet länder. Inte är Isabergs något storföretag precis, men många är beroende av det. Vi har ägaren och chefen, Olle Westlund. Och så har vi de 135 anställda vid huvudfabriken. Och vi har deras familjer, som i sin tur ger sysselsättning åt tandläkare, butiksanställda, lärare, biokassörska, blomsterhandlare och många, många andra i samhället. Vi är med Isabergs som i alla andra industrier här i landet. Kostnaderna stiger, bland annat har löner ökat snabbt. De senaste åren snabbare än i de flesta konkurrentländer. Vi lever ganska fint, vi bor bra, vi äter gott. Jag har den här, det är ju folk. Vad nu har du förklarat det? Vad är det? Det är tårta. Hanger? Vill du ha det? Ja, vill jag inte det. Som sagt, ganska bra, men nog vill vi ha det ännu bättre. Ja, lönen är en primär sak i anställningen. Varför begär ni inte med då? Ja, det är väl ganska svårt att få ut mer. Man kan ju inte ta ut mer i lönen än vad som motsvarar produktionsökningar, prestationsförbättringar. De anställda här vill ha högre löner. Kan de få det? Inte om vi vill bibehålla konkurrensläget. Varför höjer ni inte priserna? Vi är ett exportföretag, export till ett otal länder även med låga löner, och om vi höjer priserna får vi minskad försäljning, minskad sysselsättning. Jo, det var en sak här som jag skulle ha sagt här. Det råkade vara så att vi faktiskt bor alla vi sitter i samma båt, och det kan ju faktiskt så här på havet blåsa och storma väldiga.